Men vi står inför stora utmaningar, inte minst av det enkla faktumet att vi har åldrad infrastruktur eller vatten- och avloppsförsörjningen. Vilket gör att vi kommer att behöva investera stora medel, stora projekt, stora anläggningstillgångar som står på spel. Så vi behöver investera en hel del medel för att få rätt kvalitet i anläggningarna och som håller för en framtid helt enkelt. Mycket stora utmaningar är det. Alltså, krav och utmaningar vi står inför, det är ju det faktumet att vi har dels klimatförändringar som påverkar våra anläggningar, men också att det ställs en helt annan miljö- och lagkrav på hur anläggningarna sköts och går till och på vilket sätt vi hanterar både rent vatten och spillvatten. Det är en helt annan situation än det var för ett antal år sedan med de kraven som ställs. Vi behöver ha en planering som säkerställer att vi verkligen har en strategisk utblick. Vi behöver helt enkelt planera lite mer och bättre, förbereda mer på vad som komma skall. Vi behöver gå från ett reaktivt akut beteende till ett planerat förhållningssätt där vi vet i god tid när det är dags att göra förändringar, uppgraderingar eller underhållsinsatser. Helt enkelt gå från reaktiva till proaktiva, en framåtlutad attityd. Nej, men vi har just stor respekt och förståelse för utsatta situationer det blir för våra hushåll som ska då betala en högre taxa, en högre avgift för de tjänsterna som vi tillhandahåller. Och det är beklagligt, men oundvikligen så att vi behöver uppgradera våra anläggningar, vi behöver säkerställa våra leveranser. Och i slutändan så betyder det att konsumenten på ett eller annat sätt måste stå för den kostnaden för att vi ska kunna säkerställa våra leveranser varje dag på året, 24/7. Ja, men ett sätt är ju naturligtvis också att hushålla med den resurser som är. Att förbruka mindre vatten, fundera på vilket sätt man använder vattnet. Det är ju dricksvatten, det är ju en livsmedel i sig. Och fundera på om man behöver använda det till alla de saker som vi använder idag. Eller om det finns ett annat sätt att tänka på det.